Fråga vad du vill med Pegas Arassi. Vad tänker man när man kämpar för sitt liv på ett sjunkande fartyg? Vågar man tro att man har en chans att överleva? Och hur reagerar man när man är mitt i en mardröm? Sara överlevde Estonia-katastrofen och idag får du fråga henne vad du vill. Sara, efter att ha överlevt det här, är du rädd för vatten? Nej. Hur kommer det sig? Nej, det skulle inte fungera i livet om man gick runt och var rädd för vatten. Är det någonting du har behövt jobba på eller har du liksom... Det blev aldrig så. Nej, jag var aldrig rädd för vatten. Jag var lite nervös första gången jag skulle åka båt igen efter olyckan. Mm. Det är ju snart årsdagen, 24 år sedan fartyget Estonia sjönk. 852 människor dog när fartyget sjönk i Östersjön och 137 överlevde. Men du sa den där hösten 1994... Då hade ju du precis slutat gymnasiet. Du var 20 år. Vem var Sara då? Ja, det är ju svårt att komma ihåg exakt hur man var när man var 20 år. Men jag hade varit ute och rest ett år efter gymnasiet. Så jag hade precis kommit hem ifrån Australien och Thailand och sånt. Vilka äventyr! Ja. Det var liksom på höjden av din ålder kan man säga. Ja, kanske det var. Men Estonia åkte ju mellan Estland och Sverige. Ja. Varför var du med på fartyget den där dagen? Jag hade åkt och hälsat på min pappa. Han jobbade tillfälligt där. Okay. Och jag hade varit där i över en vecka, tror jag. Mm. Hade du rest på det här sättet förut? Alltså fram och tillbaka och hälsa på pappa? Nej, det var första resan. Och vi åkte dit tillsammans, pappa och jag. Och sen så var vi där. Och det var... Jag åkte faktiskt dit för att jag ville prata med pappa om vad jag skulle göra. Vad jag skulle plugga eller sådär. Jag visste inte riktigt vad jag skulle göra. Men nu är det ju ett tag sedan, men alltså, minns du hur den där dagen började då du skulle åka tillbaka? Hur den började vet jag inte, men jag vet att dagen innan så bestämde jag mig i alla fall för att jag ville åka hem. För att jag hade fått, de hade ringt från mina extra jobb och hade fått att jag skulle hem och jobba. Så det bestämde mig snabbt att jag skulle åka hem. Vad gjorde du på den dagen då du skulle åka hem? Ja, det var en bra fråga. Jag tror att vi gick upp på ett frukost och åkte till. Pappa körde mig. Vi befann oss i Pärnu som ligger ungefär en och en halv timme ifrån Tallinn dit där båten skulle gå. Så det var en liten resa dit. Just det. Mm. Men vilken tid kom ni då fram till hamnen? Det vet jag inte, men det var på eftermiddagen tror jag. Ja. Minns du vilken tid som du gick på det här fartyget som skulle ta dig tillbaka till Sverige? Nej, men jag minns att jag skulle gå upp på fartyget. Jag skulle åka över natten och sova för jag skulle upp och jobba dagen efter. Det här är Fråga vad du vill i P3. Septemberkvällen 1994, då hoppade du på fartyget Estonia. Hur såg det ut på båten? Går det att förklara vilket typ av fartyg det var? Ja, det var väl en alldeles vanlig sån här båt som man åker. Finlandsbåt eller Danmarksbåt. Tänk att det är många som har varit på såna båtar. Den var lite sliten tyckte jag. Mm. Var det flera våningar eller var det som ett enplans? Nej, det är flera våningar och hytter längst ner med bildäck och sen så var det restauranger och tax-free shop och sånt. Just det. Var det fullt ös på båten eller hur var stämningen? Ja, det var ganska mycket folk på båten var det. Men jag började med att gå upp på däck och vinka av min pappa. Just det. Och det regnade ute, det var så här ruskigt väder så det var inte så mycket folk där ute. Ja. Men för det var ganska stormigt den kvällen va? Mm. Alltså märkte du av det? Mm. Det blåste rejält och det regnade också bitvis. Just det. Kändes det, var det någonting du tänkte på när ni var där i hamnen? Ja, jag tänkte på det för att jag tänkte framförallt min mamma för hon tyckte inte om att vara ute på havet när det blåste. Så jag vet att hon var orolig när jag skulle åka över. Men på den här resan då? Alltså, vad gjorde du när den började? Hur underhöll du dig liksom? För du åkte ju själv. Mm. Jag åkte själv och jag började med att gå runt och kolla in läget på båten. Bara så att man hade lite koll. Jag gick till tax-free-shoppen och gick... Jag valde också att inte ha någon hytt. För jag hade inte råd att ha någon hytt som... Och jag ville inte ha en hytt som låg liksom under bildäck och långt ner. Eller man var tvungen att dela med andra. Så jag gick runt och kollade in var jag kunde sova helt enkelt. Mm-hmm. Men hur lång tid ska den här resan ta? Ja, den tog hela natten och ska vara framme i Stockholm på morgonen. Just det. Men då, du valde helt enkelt att inte hyra någon hytt. Mm. Vart slutade det med att du sov? Jag hade sett på vägen över också när jag åkte med pappa att det fanns de som sov i en kafeteria när den stängde.
Så dit gick jag tidigt. Och jag var jättetrött. Och sen så när man kom ut också från Estland så kom man ganska snabbt ut på öppet hav. Och eftersom det blåste så mycket så var det ganska hög sjö. Och det gungade så att jag mådde lite illa och var trött. Men tror du att det gjorde någon skillnad att du valde att sova i den där kafeterian? Alltså till att du överlevde? Att du inte hade gått och lagt dig i en hytt som liksom låg längre ner i fartyget? Ja, kanske. Det var ju bra att jag hade kläder på mig och sådär. Att jag hade lätt att ta mig ut. Uh-huh. Men det var också de som bodde långt ner som faktiskt också hann ta sig ut. För de förstod tidigt att det var någonting som var fel. För det kom in vatten där. Mm. När märkte du att det var något som inte stämde? Ja, jag vaknade mitt i natten av att det var några rejäla smällar. Så vaknade jag. Vet du vad klockan var ungefär då när du märkte av det? Nej, det hade jag inte koll på då. Jag vet ju efterhand att det var någonstans mitt i natten mellan 12-1 någon gång. Det här är Fråga vad du vill i P3. Maja har skickat in en fråga. Hon undrar, vilket är det starkaste minnet under händelseförloppet som du aldrig kommer glömma? Oj, svår fråga. Jag tänker att det är massa minnen som jag inte kommer glömma. Men det första som jag tyckte var riktigt obehagligt, det var när jag stod på däck och båten höll på den slagsidan var så stor så att den nästan la sig ner och jag visste inte vad jag skulle göra. Det var för tidigt att hoppa ner i vattnet och det gick inte att sjösätta någon livflott eller någonting. Så jag stod där och visste inte vad jag skulle göra. Och det var riktigt obehagligt. Du stod alltså mitt uppe på däck när den här fartyget började liksom välta över? Oj. Men Vi kommer prata mycket mer om det sen. Men jag tänkte vi går vidare till nästa lyssnarfråga. Mm. På Insta undrar mia.maria.nilsson. Minns du om vilka tankar som var starkast? Tanke på överlevnad och kämpa eller rädslan över att inte klara sig och tanke på döden? Allt gott och tack. Mm. Jag var jättefokuserad på att försöka förstå vad det var som hände. Och försöka klura ut hur jag skulle göra nästa steg. Och alla de här tankarna på annat, det försökte man som sortera bort eller hålla fokus på var jag var någonstans. Du blev en sån här person som, man har ju hört om olika typer av personer under stress eller när man hamnar i sån här krissituation. Mm. Du fick fokus, kan man säga så? Mm, det fick jag. På Insta undrar BP Sofia, vad fick ni för information under själva förloppet? Fick ni veta omgående att fartyget var på väg att sjunka? Tack för ett bra program i P3. Mm. Ja, alltså det är svårt. Jag vet, information fick jag utifrån att hela fartyget, jag kände ju att det var någonting som var fel. Så det fick ju jättemycket information. Men jag förstår att hon menar om det var någon personal som sa någonting. Och ja, nej, efteråt så vet jag att det var flera andra överlevande som berättade att de hade hört att det gick ett brandlarm. Och när jag först fick en fråga från polisen efteråt, man gjorde en utredning, då sa jag att nej, jag hörde ingenting. Men när de andra berättade för mig om det här brandlarmet och kom jag ihåg det. Att, ja, men det var faktiskt så. Det var någon som sa någonting. Men det var ingenting jag tänkte på just då. Det var alltså ingen som du mötte i besättning eller så där, eller något som gick ut i högtalaren. Ni fick aldrig någon information på det sättet? Ja, det är ju det som är så svårt. Jag minns ju inte det. Jag var inte fokuserad. Det var ju information som kom i högtalarna. Sen om den var på estniska eller svenska, det kommer jag inte ihåg. Men jag vet också att det var två besättningsmän som stod och hjälpte till. Estline hette rederiet. De hade såna kläder på sig, stod Estline. Och de stod och hjälpte till och hjälpte folk att komma ut genom dörren, komma ut på däck. Mm. Sara Lises har också en fråga. Hon undrar, hur var det att se människor i panik? Blev folk våldsamma för att rädda sig själva? Ja, det var både och. De allra flesta var väldigt, väldigt lugna. Man hörde folk som snyftade eller som dämpat så. Sen var det några få som skrek och som var mer utåtagerande. Mm. Matte Lundin undrar på Insta, drömmer du ofta om denna händelse och vad handlar de om? Mm, jag har drömt väldigt få gånger om drömmar som jag förstår kopplade till händelsen. Jag vet, en händelse som jag, första drömmen som jag minns, det var också konstigt. För jag drömde det var ute och flög. Ett flygplan som var väldigt så här vågigt. Och sen så helt plötsligt så landade jag och så åkte in och så kom jag in i en bar och jag träffade mina kompisar. Så jag hade drömt inte så mycket kopplat till händelsen, nej. Men du sa att vi går tillbaka till
det du upplevde. Du vaknade upp i septembernatten där och märkte att fartyget hade börjat kantra. Alltså, hur reagerade du då? Jag mådde faktiskt väldigt illa, tänkte jag på. Och sen så blev jag jätterädd. Jag förstod att någonting inte var som det skulle. Eftersom det hade påbörjats en slagsida. Så båten, den pendlar ju i vågorna. Men nu pendlar den inte hela vägen tillbaka, utan den börjar liksom tippa över. Alltså, kommer du ihåg liksom vad som hände runt omkring dig? För du var ju liksom själv i det här. Men hur reagerade passagerarna som var med också? Ja, det är ju det som är så märkligt med det. Men är under så stark stress, såna här minnen, att man kommer ihåg det på ett helt annat sätt också. Och jag minns mycket väl hur det var där i den här kafeterian där jag var. Det var bara jag och några till som rörde oss ut mot utgången. Och det var ganska svårt, därför att det var i kafeterian, så eftersom slagsidan började så var det glas och allting krossades där inne. Och brickor flög och allting som var lösa föremål åkte från en sida ner till den andra sidan. Men det var folk som satt kvar där i kaféet medan ni rörde er utåt? När jag lämnade kafeterian så tittade jag bakåt och då såg att de allra flesta satt kvar. På Insta frågar Louise.aman, såg du resenärer försöka hjälpa och rädda andra? Det gjorde jag. Många gånger. Det var bland annat två tjejer som skulle hoppa ner i vattnet, eller när båten höll på att sjunka ordentligt. Så frågade hon, får jag hålla dig i handen? Ja, så höll de varandra i handen och gick ner i vattnet. Alltså, du måste ju ha förstått ganska snabbt ändå att du var tvungen att göra någonting i det här läget. Vad gjorde du? Det första som var, det var ju ganska enkelt att förstå, att och det var instinktivt att jag måste ju ta mig upp i båten så högt upp jag kan komma och ut. Det var första instinkten. Varför tror du, för du var ju liksom 20 år här. Hur tror du att det kommer sig att du liksom kunde reagera på det sättet? Ja. Så logiskt liksom. Ja, jag tror att jag känner mig också ganska van att vara i den miljön, att vara på vattnet och vara på havet och vara på båt och så. Jag förstod att det här inte var normalt. Men vad innebar det för dig att röra upp i båten? Ja, jag visste ju att jag var på våning 5. Jag visste i alla fall att jag hade 2 våningar att ta mig ut innan jag kunde komma upp på däck. Och det är ju som i sådana här båtar, så är det som öppna ytor och sen så är det heltäckningsmattor och sen så är det halvtrappor som man liksom ska ta sig upp för. Så jag försökte ta mig fram så fort jag kunde och hålla mig till den sidan som var högst upp och sen så hålla mig i relingen eller i trappräcket var det ju förstås. Men gick du in i någon slags mode att nu ska jag rädda mig själv, eller alltså, försökte du få någon kontakt med människor runt omkring dig, eller hur blev det för dig? Jag var väldigt, väldigt stressad. Men det var en man som gick framför mig och han hade otur. Han fick någonting i huvudet. Jag tror att det var en askkopp som kom flygande. Så han ramlade ihop helt enkelt. Och jag stod framför honom och tittade ner på honom och tänkte, hur ska jag göra nu? Hur ska jag kunna hjälpa honom? Hur ska jag göra? Men jag kom fram till att jag kunde inte det. Jag kunde inte bära honom eller dra honom. Och jag fick ingen kontakt. Så jag lämnade honom där och gick vidare. Och då när jag gjorde det, då tänkte jag ju så att, då förstod jag att dels att jag var väldigt stressad. Men jag kunde också tänka tanken att jag ska inte förvänta mig få hjälp ifrån så många andra här just nu. För alla var också stressade. Andra var också stressade. Och det var bråttom. Vad hände sen egentligen? Ja, sen lyckades jag ta mig upp där och ut på däck. Och väl ute på däck så, jag var ganska snabbt ute på däck. Och jag såg också att det kom väldigt mycket andra människor ifrån båten, ifrån en restaurang eller en pub där de bildade kedja och hjälpte varandra för att ta sig ut. Liksom, så att man inte skulle hålla i varandra, så att man inte skulle släppa taget. Men jag höll mig på andra kanten och så jag kunde ta mig fram fortare. Så sen kom jag ut på däck och där... Ja, det var svårt, för då visste jag inte vad jag skulle göra. Det var en man som han höll på att dela ut flytvästar ifrån ett skåp. Så då gick jag fram till honom och hjälpte till. Och det kändes skönt att ha någonting att göra. Men alltså, hur var det att komma ut på däck? Alltså jag tänkte, hur såg fartyget ut vid det här laget? Hade det liksom lagt sig på ena sidan eller? Inte helt, men man kände väldigt tydligt att det knakade och brakade. Och ryckvis så blev den här slagsidan värre.
Ja, men precis, för jag tänker att det måste ha låtit väldigt mycket. Alltså, minns du några ljud? Nej, det var ju det här knakandet. Men sen var det också, blåste väldigt mycket och det regnade. Det här är Fråga vad du vill i P3. Alltså, när insåg du att du kommer vara tvungen att hoppa från det här fartyget? Och liksom, var det någon som var redo att hoppa med dig? Ja, alltså det var inte så att man blev tvungen att hoppa, utan båten, den började med att den la sig på sidan och sen sjönk den liksom mer och mer. Så vattnet kom längre och längre upp. Men att det skulle hamna i vattnet, det förstod jag ganska snabbt när jag var där på däcket. Det kändes så tydligt att båten, det gick ju bara åt ett håll. Det gick inte att stoppa. Mm. La du upp någon plan för dig själv? Alltså vad bestämde du dig för att göra för att överleva det här? Ja, det var ju jättesvårt att veta vad man skulle göra. Men när jag stod där på... Jag berättade förut om ett minne som var svårt när jag inte visste vad jag skulle göra. Då stod jag och hängde fast i relingen som var den högsta punkten. Och då var det en kvinna som kom fram till mig och frågade en massa frågor. Så att jag liksom fick tillbaka fokus på var jag var någonstans. Och då började jag titta och då såg jag en man som satt och rökte på en bänk. Och sen var det någon man längre bort som ropade, kan någon komma och hjälpa mig här? Ja, han försökte dra ner en livflotte, förstod jag det som. Och då gick jag dit och sa att jag kan försöka hjälpa till. Så vi försökte hjälpas åt att få ner den här livflotten som var paketerad i någon sån här vit behållare. Men det var väldigt svårt. Och det var lite dålig belysning, så det var svårt att läsa också på de här, hur man skulle göra för att få upp dem. Jag vet att du träffade någon under den här händelsen innan fartyget sjönk. Stämmer det? Mm, ja, det var han, den här killen som drog i livflotten där, det här paketet. Lyckades ni dra loss den livflotten? Ja, vi lyckades med det, tror jag. Men sen lyckades vi då inte få upp den. Och det var också så att det var ju inte praktiskt möjligt att få upp en stor livflotte där vi var. Utan man blev tvungen att ta den någon annanstans. Men han, den här mannen, han presenterade sig i alla fall och sa att han hette Kent Härstedt. Och så tog han, sträckte han fram handen så att han ville hälsa på mig. Och så frågade han om vi kunde samarbeta. Och det tyckte jag, det var ju rätt smart faktiskt. Så att jag tyckte inte att det var så noga att säga mitt efternamn. Men jag tyckte att det var en bra idé att samarbeta. Mm. Hur gick det samarbetet till? Vad gjorde ni? Nej, men vi började genast prata om vad vi skulle göra next. Eller vad vi skulle göra sen. Och vi kom fram till att man måste helt enkelt ta sig ut på utsidan av båten. För att slagsidan blev ryckvis värre. Och till slut så la den sig helt ner på sidan. Och då blev vi tvungna att klättra över relingen. Och det var bra att vi var två. Det var också flera andra personer som blev tvungna att göra samma sak. Så att man knuffade och baxade upp varandra och drog i varandra. Mm. En lyssnare har smsat och skriver, det måste vara ett enormt stort beslut att hoppa från ett fartyg ute till havs mitt i natten. Hur länge tvekade du? Mm. Det var ju det. Jag behövde aldrig hoppa. Men... det fanns ju ingen annanstans att ta vägen. Det var helt oundvikligt. Båten sjönk. Och jag förstod att jag skulle hamna i vattnet förr eller senare. Och när jag väl gjorde det, då var det faktiskt som att... Det var ju fruktansvärt obehagligt. Jag var ju jätterädd. Men när jag väl hamnade i vattnet så var det som att... ja, nu kunde det inte bli värre. Minns du den känslan av att... alltså när ni hamnade i vattnet? Det minns jag väldigt väl. Det var... vi gick på sidan på båten först, och det var en helt overklig upplevelse att gå där för det första. Det var ju helt omöjligt, så kan man ju inte gå på en båt egentligen. Men vi gick där och det var flera andra som gick också. Och vi pratade med varandra. Det var någon som skrattade och sa att så här kan man ju inte gå på en båt, det är ju helt sjukt. Och det är precis som Titanic. Och då kunde vi skratta åt det. Och nästa sekund så var man fruktansvärt rädd och det var jätteobehagligt. Så att man pendlade liksom mellan det här overklighet, kändes det som, och att det var verkligt. Mm. Alltså det här var ju mitt ute på havet i septembernatten. Vad kunde man ens se? Det var också så konstigt, men det var månsken. Det var också väldigt mycket moln och blåst och så, men där... under den stunden så var det som att det var en stor lampa som lyste. För man kunde se ganska tydligt på sidan på båten när vi gick där. För månskenet liksom reflekterades i vattnet på båten. Så det kändes som en stor upplyst fotbollsplan nästan som vi gick på. Och vi aktade oss för att gå på
hyttfönstren. Alltså gick du ha någon slags tidsuppfattning under det här? Vet du hur snabbt det gick allting? Nej. Hur snabbt det sjönk? Det var svårt att veta exakt. För vissa stunder kändes som det var... Ja, tiderna var bara som steg som sirap. Och andra kändes som att det gick väldigt fort. Mm. Men det gick ju ganska fort. Det vet vi efterhand också. Förloppet gick ju fort. Mm. Lyssnaren AU har smsat in och frågar: hur länge var du i vattnet innan du blev räddad? Hälsningar från AU. Mm, det var många timmar. Vi hamnade i vattnet när båten sjönk och sen blev vi räddade i gryningen vid 5:30 på morgonen. Det måste ha varit väldigt kallt. Det var fruktansvärt kallt var det. Det här var ju slutet på september och ja, det var väldigt kallt. Det här är Fråga vad du vill i P3. Vi pratade om kylan i vattnet. En lyssnare har smsat in och undrar: är det sant att fler kvinnor överlever för att de har mer underhudsfett så att de klarar sig i det kalla vattnet? Nej, det tror jag inte. Det kanske hjälpte mig personligen, det vet jag inte. Men om man tittar på statistiken så vet vi att det var 137 personer som överlevde den här händelsen och 22 av dem var kvinnor. Det var ganska låg andel kvinnor som faktiskt överlevde det här. Mm. Så just i den här händelsen var det inte så i alla fall. Ja. Men du hamnade liksom i vattnet och ni fick vänta flera timmar innan det kom någon räddning. Alltså, minns du några passagerare runt omkring dig utöver dig och Kent? Mm, absolut. Vi hamnade småningom i en flotte, jag och Kent, där den var full med människor. Vi räknade ut ungefär att det var ungefär 16 personer som var i den här flotten från början. Och det var så att vi satt tätt packade. Men sen på morgonen när vi blev räddade, då var vi bara 6 stycken som levde, som var kvar i plotten. Och under natten så var det svårt att prata med varandra, för det var så höga vågor och mycket ljud och hagel och regn och så det var svårt. Och så pratade vi olika språk också, så det var svårt. Mm. Men absolut att vi såg andra människor. Det här är Fråga vad du vill i P3. Och idag snackar vi med Sara som överlevde Estonia-katastrofen. En av de värsta katastroferna som drabbat Sverige. Vissa kanske minns exakt vad de gjorde den natten när nyhetsflashen kom om att ett fartyg med hundratals människor ombord hade sjunkit. Andra var som jag kanske för små och minns bara att något hemskt hände med en båt som hette Estonia. Vedala Vickan undrar via våra sociala medier: vilka viktiga val som du gjorde den natten tror du var som avgjorde att du överlevde? Tack för ett bra program, Hjärta. Jättesvårt. Jag tänker så här att visst, det kanske var viktigt vilka val man gjorde, självklart. Men det var också väldigt mycket med slump och tur och andra saker som jag absolut inte kunde påverka som gjorde att jag överlevde. Mm. Det fanns nog de som gjorde bättre val än jag som inte överlevde. Så det tänker jag på. Men sen, det är klart att man tänker jättemycket eller funderar på vad gjorde jag och varför gjorde jag så och så. Men jag bestämde ganska tidigt att det, inte tänka för mycket på det, utan jag fick vara lugn med att jag gjorde så gott jag kunde på något sätt. Vem tror du att du hade varit idag om det här inte hade hänt? Ja, det är spännande. Det vet man ju aldrig. Mm. Nej. Jag vet, för du nämnde ju tidigt i programmet att... du åkte ju till Estland för att prata med din pappa om vad du ska göra med ditt liv framöver. Vad kom ni fram till någonting där då? Ja, vi kom fram till att jag skulle söka en skola i England för att studera, läsa språket men också och måla. En bildklass skulle jag söka till. Mm. Förändrades den planen eller fullföljde du? Nej, jag kunde inte göra det för att jag skadade handen så att jag kunde inte hålla i en penna. Och jag hade inte riktigt koncentration för det heller, så jag gjorde aldrig det. Men du, från vilket håll kom räddningen? Alltså, togs ni till Sverige eller Estland? Ja, vi blev räddade av en helikopter. Och helikoptern var ute och letade efter många överlevande. De skulle till Mariehamn på Åland och tanka. Så där släppte de av oss som hade överlevt som var i samma flotte. Men hur var det att bli upplockad i en helikopter? Ja, det var lite läskigt. Jag är höjdrädd, så jag tänkte att det här får jag... Jag lyssnade väldigt noga på han Ytberg igen. Han gav oss instruktioner om han skulle göra. Men jag förstod ju att logiskt sett att jag faktiskt skulle överleva och att jag hade klarat mig när han kom. Men hur reagerade familjen? Alltså, hur snabbt fick din familj då till exempel veta att det här hade hänt? Ja, jag vet att när jag kom till sjukhuset på Åland så var det en sköterska som tog mina uppgifter.
Och hon ringde hem till min mamma som var i Stockholm. Och ja, jag såg när hon ringde samtalet och hon gjorde tummen upp så och visade att, ja, att mamma hade blivit glad eller att det togs emot bra. Mm. Din mamma hade alltså fått veta om den här händelsen innan hon fick det här samtalet? Ja, det hade hon. Mm. Men du, hur var det för dig att sätta fötterna på land på Åland? Ja, det var härligt. Det var skönt att komma i land och vi blev mottagna av ambulanspersonal och vi fick varma filtar och vi fick dropp och så vidare. Mm. Alltså, gick det att smälta det som hade hänt där då? Eller hur var det för dig? Nej, det tog jättelång tid. Jag försökte fortfarande ha koll på läget. Jag försökte ha koll på vad som hände och sådär. Mm. Men jag var ganska medtagen då faktiskt. Siren Daniel undrar, hur har du gjort för att bearbeta Estonia-katastrofen? Mm. Det tog lång tid för mig. Det var så mycket som man skulle smälta och som man skulle förstå. Och sen ställde det massvis med frågor kring, ja men jag vet inte hur mycket frågor kring. Allting vändes upp och ner. Allt det som man tänkte var på ett sätt, det var ju inte så. Så man fick värdera om mycket och fundera igenom massa frågor som jag inte alls hade funderat på innan den här olyckan. Mm. För man har ju fått höra och läsa om att det blev en otrolig mediauppståndelse kring det här. Och inte bara liksom nationellt utan internationellt också. Mm. Alltså hur var det att hantera det i samma situation? Alltså just där och då när du försökte smälta det som hade hänt? Ja, det var ju en jättekonstig situation. Men samtidigt så allting var så konstigt så att jag tänkte inte på att det var mer konstigt än något annat. Men det var väldigt stort tryck från olika medier som ville veta vad som hade hänt och sådär. Och ja, på den tiden, ja, det var lite märkligt. Mm. Siren Daniel frågar också, hur har denna händelse påverkat dig och dina anhöriga? Tack för ett bra program och allt gott. Ja, hur den påverkat mina anhöriga, det vet jag faktiskt inte riktigt. Men att den har påverkat oss som familj, det har det säkert. Det är en del av vår historia. Vilka känslor brottades du med just efteråt? Ja, precis efteråt så var det några timmar där som jag kunde känna riktigt, riktigt glädje. Att det kändes så himla härligt att jag hade överlevt. Det kändes som att jag hade sprungit ett maraton och vunnit. Liksom, eller så här, gjort en jätteprestation. Men det var det bara en litet stund, ett par timmar. Sen var det faktiskt jättejobbigt. Det var jättesvårt att förstå vad skillnaden var mellan mig som hade överlevt och de andra som var passagerare i min flotte till exempel, att de hade ju dött där. I flotte var det inte så stor skillnad mellan den som levde och den som var död, men efteråt var det ju en avgrundsdjup skillnad. Det här är Fråga vad du vill i P3. På Facebook undrar Kajsa, är du rädd för att åka båt idag? Nej, det är jag inte. Jag tycker inte om att åka de här stora båtarna som man åker på konferensresor och sådär, men rädd är jag inte. Hur var första båtturen efter Estonia? Mm. Ja, då var jag nervös. Jag åkte faktiskt med en väldigt nära väninna. Vi åkte över till Estland samma väg. Jag tror att hon var lite kanske mer nervös till med vad jag var. På hur du skulle reagera kanske. Men på Insta frågar vår trogna lyssnare Grin under sig Anna. Hur påverkar det ditt liv idag? Hur tror du att det har förändrat dig som person? Det är ju jättesvårt att veta eller säga så, men att det har påverkat mig, det vet jag. Bland annat vilket yrke jag har, vad jag gör för något idag. Det är ju en direkt effekt säkert av det jag var med om. Mm. För idag jobbar ju du med alltså krishanteringsarbete. Mm. Varför gör du det? Är det på grund av det här? Ja, det blev så att jag har alltid varit intresserad av att jobba med människor och så, men ett par år efter olyckan när jag skulle studera och jag träffat min man och så började titta på olika utbildningar. Då var det psykologi. Och det var också just den här inriktningen som jag var mest intresserad av. Du jobbar ju på Röda Korset. Alltså, vilka stora kriser har du fått vara med om? Ja, jag har jobbat. Egentligen började jag jobba efter tsunamin 2004. Och sen har jag jobbat med de här stora händelserna som har hänt. Det har varit tsunami. Vi har haft Oslo, Utöja, terroristattentaten där. Vi har haft också stora skogsbränder i Sverige. Det är många olika händelser. Mm. Men om vi skulle ta Utöja som exempel. Mm. Alltså, vad behövde ungdomarna för hjälp i den krishanteringen? Mm. Om man
tog såklart en hel del hjälp. Och där var jag tillsammans med några kollegor var i Oslo dagarna efter för att stötta det norska Röda Korset, hur de skulle arbeta. Men om man tittar på det utifrån som krishanterare så är det en rad olika så här riskfaktorer som man kan se verkligen alarmerande just den händelsen. Att de här ungdomarna var ju på den här ön tillsammans. Och man brukar säga så att om man har upplevt livshot så är det en riskfaktor. Om man har upplevt att ens eget liv är i fara. Och det tror jag att många av de allra flesta i den händelsen gjorde. Så det är en riskfaktor i sig. Vad finns det fler för riskfaktorer som man brukar kolla efter? Ja, till exempel också som den här händelsen också var väldigt utmärkande. Att om det är någon annan människa som vill en illa så är det också en ytterligare belastning. Och så var det här. Och utöver det i det här fallet så var det också så att den här mannen som gjorde det här dådet, han var ju också ute efter deras politiska inställning. De var ju där utifrån sitt politiska engagemang. Och det ville han också förstöra eller peka på. Så det är ytterligare belastning. Hur viktigt är det att få prata med alltså människor som varit med om samma sak som en själv i krishantering? Det var en sån egen erfarenhet efter min egen olycka att det är jätteviktigt och kan vara väldigt hjälpsamt att träffa andra. Och det vet jag att det gjorde man också här efter i den här händelsen i Utöja. Att se till att det finns stöd så att man kan få träffa andra i en trygg miljö. Mm. Hur jobbar man med alltså, svåra känslor som kan ligga kvar efter? Hur hanterar man det för att gå vidare? Det är lite olika hur man gör i det akuta skedet och hur man jobbar senare. Den senaste kunskapsutveckling så har vi lärt oss mera kring hur man ska agera och vad man ska göra. Och i det akuta skedet, då kallar vi det psykologisk första hjälpen. Det är ungefär som att man har fysisk första hjälpen och att man kan ge hjärt- och lungräddning, så kan man också jobba med psykologisk första hjälpen. Och i det akuta, då handlar det egentligen bara om att hjälpa människor att dämpa stress, att stärka den här upplevelsen av att händelsen är avslutad, att man blir trygg och lugn och olika sätt hur man ska göra det här, det kan man jobba med på olika sätt. Hur är det att jobba med krishantering när du själv har varit med om en kris? Ja, alltså jag tror att det är väldigt få människor som jobbar med krishantering som inte själva har varit med om en kris, eftersom det är det som det är en del av livet helt enkelt. Det är ju så, eller hur? Det är svårt att gå igenom ett helt liv utan att vara med om någonting som är svårt. Det här är Fråga vad du vill i P3. Estonia sjönk. Varför? Frågar du mig? Ja! Det är en väldigt bra fråga. Det finns ju offentliga utredningar som har kommit fram till hur händelseförloppet skedde och så. Sen finns det också en rad olika konspirationsteorier kring vad som kan ha hänt. På Instagram skriver Isabel Olsson: Hej Sara, de höga smällarna du hörde initialt, vad tror du att det var? Och tror du att bogvisiren är anledningen till att Estonia förliste, eller tror du att det kan finnas andra förklaringar? Jag missade min farmor och farfar i katastrofen. Din och Kents historia har betytt mycket för mig. Tack för att du delar med dig av den. Tack. Jag är jätteledsen att höra om din farmor och farfar. Jag vet inte. När det här hände, när det smällde så där, då tänkte jag att det var att fartyget stampade hårt i sjön. Att det var så stora vågor och att det liksom stampade till. Det var min tolkning av det hela. Och sen efteråt så har jag inte lagt så mycket tid och engagemang att försöka förstå och alla de här turerna kring vad det var som hände. Utan jag tänkte mer fokus på att den mänskliga biten, hur man hanterar det här, hur samhället hanterar en svår händelse. Vad har man kunnat konstatera av att undersöka fartyget i efterhand? Ursäkta, vad sa du? Vad har man kunnat konstatera av att undersöka fartyget i efterhand? Ja, man har ju bland annat sett det här med bogvisiret, och man har väl också kommit fram med undersökningar att fartyget inte var helt intakt eller var i det skicket som det skulle vara när det lämnade hamnen i Tallinn. Vet man varför det gick så fort? Att fartyget sjönk så fort? Ja, det har att göra med att det kom in väldigt mycket vatten snabbt, om jag förstått hela rätt. Som gjorde att händelseförloppet gick så fort. En lyssnare har smsat in och frågar: hur tänker du om hur man har hanterat båten nu efterhand? Ja, båten ligger kvar på havets botten.
Och det kan jag tycka är väldigt märkligt i det här läget. Kanske inte egentligen att båten ligger kvar, men det är också som så att alla människor, alla de som omkom finns ju kvar i båten. För flera lyssnare undrar om det här med vad som har hänt med fartyget efteråt. På Instagram frågar Johan Petera, vad tycker du om att man inte har bärgat båten? Ja, jag tycker att det är jättemärkligt. Och då framförallt då att man inte har bärgat de omkomna. Det är väl det som är märkligt. Och det kan jag tycka också utifrån mitt jobb när jag jobbar på Röda Korset. Att vi ser ju det, det händer ju katastrofer och fartyget förliser runt om i världen. Och i alla länder, även de fattigaste länder i Afrika eller på andra platser, gör man allt för att ta hem sina döda. Det är som en sån här mänsklig reaktion. Men i Sverige valde vi att inte göra det, trots att vi kunde. Ja, men för många anhöriga till folk som dog har ju kämpat för att få hem kropparna. Alltså, varför har det varit en kamp? Det var ju politiska beslut som ledde till att man inte tog hem de omkomna. Man tillsatte bland annat en etisk kommitté som skulle avgöra om den här frågan, om man skulle bärga eller inte bärga de omkomna. Men när man inte får möjlighet till att begrava, alltså närstående och sådär, alltså hur får man avslut på en sån här händelse som överlevande eller närstående? Ja, det finns ju många olika sätt som man kan liksom göra sina avslut. Jag vet efter tsunamin var det på samma sätt att folk, man inte kunde få hem sina närstående. Man kan göra på olika sätt. Jag vet en mamma, hon la sin sons hockeyutrustning i ett tillfälle och använde den som en symbol. Eller man kan göra på många olika sätt. Det är egentligen inte så att, det är klart att det kan vara komplicerande faktor. Men jag tror att det kanske mest i just det ståniga fallet är att man inte blir lyssnad på. Att man fråntogs rätten att faktiskt fatta de här viktiga besluten. Det här är Fråga vad du vill i P3. Vi pratade tidigare om ditt jobb och att hjälpa människor att hantera kriser. Och då sa du att på Utöja så var det en person som var hotet. Men om en tsunami inträffar, då tänker jag, är det naturen eller bara ödet som har gjort det här mot den? Alltså, vad är skillnaden i att hantera de här två olika lägena sett till liksom hotkaraktärer? Det är så. Det är helt enkelt enklare för oss människor att stå ut med att att det kan hända som naturfenomen eller någonting sånt, än att det är en annan människa som har gjort någonting mot oss medvetet. Och det handlar nog egentligen om att i vardagliga livet så blir vi tvungna att lita på andra för att överleva. Både i vardagen men också när någonting svårt händer så blir vi tvungna att lita på andra. Och därför är det så hotande när någon gör tvärt emot. Alltså för de som har drabbats, är det enklare att liksom acceptera naturkatastrofer än, ja, men till exempel händelsen vid Utöja? Nu pratar vi om små skillnader här. När man tittar på forskning och så kan man se att det är lite skillnad när man tittar på förekomsten av ohälsa efter svåra händelser. Men den är så försvinnande liten. Men det är en sån riskfaktor som vi tittar på om man varit med om en svår händelse till exempel. Om det är en annan person som har skadat det medvetet, då är det en riskfaktor. En lyssnare har smsat in och skriver, du sa att du inte hoppade i vattnet, men blev det inte ett väldigt sug när båten sjönk om ni var kvar på båten? Drogs man med under vattnet? Jag tänkte på det när jag stod där och var på väg ner i vattnet. Så jag försökte förbereda mig så mycket som möjligt så att jag höll händerna för huvudet. För att eftersom jag inte hoppade ner så var det en våg som drog ner mig och studsade ut med kanten på båten ner i vattnet. Och sen så tänkte jag på det här med suget och när jag kom upp till ytan igen så försökte jag ta mig därifrån en bit bort ifrån båten. Men det jag upplevde aldrig riktigt det här suget, det var väl mer att det blev mer stilla efter ett tag. En stund där båten sjönk. Sofie Wedberg undrar, hur åkte ni hem från Åland? Med flyg eller helikopter eller behövde ni åka båt så snart igen? Ja, nej, vi fick faktiskt åka ambulansflyg hem till Sverige från Åland till Huddinge sjukhus i Stockholm. Vad skönt. Lyssnaren Snickaren sitter bänkad vid radion och undrar, överlevde Kent? Har ni kontakt idag? Tack för ett bra program och en spännande gäst. Hälsningar från Snickaren. Ja, Kent överlevde. Absolut, och vi har kontakt. Det är en vän för livet kan man väl säga, även om vi inte har en daglig kontakt. Eller en sån vänskapskontakt. Så finns han där någonstans. Fint.
Båda lyssnaren Agge och Hellpose undrar, kan du se Titanic? Och hur kändes det att se den filmen? De undrar om filmen påminner dig om olyckan. Mm. Jag har sett Titanic. Första gången jag såg Titanic så var jag förberedd på det och satt och så hade förberett mig mentalt. En annan gång när jag såg Titanic var jag inte alls förberedd utan bara slöt tittade på tv. Och då tyckte jag att det var jätteobehagligt när scenerna kom under vattnet så då kunde jag känna igen mig. Elin har smsat och skriver, jag är nyfiken på att veta vad det var du pluggade. Vilken utbildning läste, eller vad utbildningen du läste hette. Är själv intresserad av att jobba med krishantering. Tack för ett bra program. Allt gott, Elin. Ja, vad roligt. Det var då när jag började studera, det var väl 2000 någon början. Då fanns det inte så bra utbildningar som var just riktade just mot krisstöd och krishantering, utan jag fick läsa grundkurser i psykologi och så plocka på och sen så fick jag hitta de kurserna som gick att få kring just det här specifika temat. Och det var någon kurs i Örebro och jag fick plocka ihop lite. Sen har jag gått vidareutbildat mig och bland annat Uppsala universitet har en kurs som heter psykotraumatologi som man kan gå som en fördjupningskurs som handlar just om det. Och det finns också på Stockholms universitet och andra universitet idag, vet jag. Det så finns. Kolla upp. Ja, precis. Det. Kolla upp bara på universiteten. Mike Kaimonen undrar på Insta. Hej Sara, hur tror du som överlevande av en katastrof har påverkat din syn på livet? Tack för att du delar med dig av din historia. Oj, ja det är jättesvårt att veta. Alltså det är ju så, sådana här klyschigt, men alltså, man påverkas ju av allt som man är med om. Så att om jag inte hade varit med om den här, då vet jag ju inte hur jag hade varit idag. Men... ja, jag tror att framförallt tiden närmast efter, då är man väldigt påverkad av det här. Man tänker före eller efter händelsen. Men så är det ju inte längre idag, utan idag har allting smält ihop. Liksom. Mm. Årsdagen närmar ju sig. Det är ju den 28 september. Vad känner du då, eller inför det? Ja, det är ju, i början så var det lite mer känsligt med årsdagen. För det var ju dels var det så mycket som påminde om händelsen och det var uppmärksamhet och så. Men det var ju också tidpunkten på året och det var stormar eller höststormar och sådär. Så det påminner det mer. Men jag brukar ta lite tid och tänka tillbaka. Och hedra minnet av dem. För det var ju faktiskt väldigt många människor som miste sitt liv i den natten. Och tänka tillbaka på det. Det här är Fråga vad du vill i P3. Du Sara, alltså det känns ju som att det är en rörig värld vi lever i. Och att en krishanterare inte kommer ha lite att göra på jobbet framöver. Alltså hur hanterar en krishanterare kriser? Alltså att omge sig av liksom sorg och kaos och så här. Hur är det? Vilken bra fråga. Ja, men jag tror att det är viktigt att man, om man, när vi jobbar med de här frågorna så jobbar vi med stöd till människor. Och det är lika viktigt att vi ser till att vi har ett bra stöd till oss själva för att orka. Hålla i längden. Och vi har ju kunskap om vikten av till exempel det här med återhämtning och så. Som man verkligen får jobba med och tillämpa själv. Mm. Alltså du var ju 20 år när du klev på Estonia. Mm. På något vis så har det här kanske förändrat ditt liv, även om det är svårt att veta det exakt. Men alltså, vem är du idag, skulle du säga? Vem jag är idag? Ja. Ja, jag är 40 plus någonting. Och jobbar på Röda Korset med de här frågorna som jag fortfarande tycker är väldigt intressant. Mm. Och så framförallt så är jag ju också mamma till två barn. Det är väl ungefär så. Vad tycker du om att göra i livet? Jag tycker om att hänga med min familj och mina vänner. Och vara i stallet. Det tycker jag är toppen. Ah. Men alltså att du har varit med om en sån här händelse. Har du gjort att du känner att livet hänger på liksom en skör tråd? Eller känner du YOLO? Att man måste passa på att leva för att man bara lever en gång? Nej. Alltså jag, som jag sa förut, jag tror att det är, nu så är det så utsmetat. Men kanske lite liten liksom insikt kvar kring det här. Att det är varje dag som gäller. Det är verkligen, livet är fantastiskt och varje dag är en bra dag. Mm. En mycket spekulerande fråga, men... om du, förhoppningsvis så slipper du, men om du skulle vara med om en kris igen idag, tror du att du hade hanterat det annorlunda? Ja, det hade jag nog gjort utifrån att jag har en annan livssituation idag än vad jag hade när jag var 20 år. Jag har mer att ta hänsyn till
både med familjen och med arbetsliv och så. Men jag har ju också mer redskap. Jag har lärt mig väldigt mycket om krishantering. Jag vet vart jag kan vända mig för att få hjälp och stöd och så. Mm. Du skulle vilja passa på att tipsa om ett gammalt avsnitt av Fråga vad du vill, där Per berättade om hur det var när han överlevde tsunamin, men hela hans familj dog. Väldigt starkt att få höra hur han hanterade den tiden efteråt och hur man funkar när krisen är större än man någonsin hade kunnat föreställa sig. Du hittar den såklart där poddar finns, och det är bara att söka på Fråga vad du vill i P3. Men du, Sara, hur känns det att prata om den här händelsen så här efteråt? Har du liksom fått distans eller återupplever du det? Ja, nej, jag har distans. Jag har pratat om det här och berättat om det många gånger. Och det blir jag tvungen att göra också, för att jobba med det jag gör. Så kan det inte vara så att jag blir påverkad varje gång jag pratar om det här. Mm. Finns det några såna här, hur fick du jobba med det här efteråt egentligen? Vad fick du gå igenom för krishantering? Jag jobbade med det under flera år, både själv och... Jag gick också som psykolog under nästan ett års tid, tror jag. Okej. Vad var det jobbigaste för dig att hantera efter den här händelsen? Ja, det var nog det här faktumet att det var så många som dog den här natten och att jag överlevde. Mm. Har det funkat för dig bäst att få liksom hantera det här själv eller att prata med, ja, men till exempel Ken som du överlevde det här med, eller vilket sätt har varit bäst för dig att hantera på? Det var viktigt i början att träffa andra som hade överlevt. Det var en trygghet, tyckte jag. Men sen har jag inte pratat om det så mycket kanske, mina kompisar, utan mer gjort saker och tänkt själv. Och så. Mm. Du, vi har ju pratat med varann i 2 timmar. Tiden har gått så himla fort. Men jag undrar, vilken av dagens alla frågor har hängt kvar hos dig? För det är faktiskt så att lyssnaren kommer belönas med en P3-tygkasse. Så vad har hängt kvar hos dig? Svårt, det var många bra frågor. Jag fick en fråga om vad jag studerade. Det tyckte jag var kul. Och lycka till den personen som frågade. Det var Elin som hade smsat in den frågan. Ja, jag kan rekommendera att titta vidare på det, för det är väldigt spännande. Men sen var det en sak till som jag skulle vilja. Det var en tjej som hade förlorat sin farmor och farfar i den här händelsen. Och hon frågade mig om båten och händelsen kring båten. Mm. Det var Isabel Olsson som skrev på Instagram. Så att vi kommer självklart höra av oss till dem.